Tjena, tänkte dra en liten spökhistoria. Det här är berättelsen om kocken. Det började när jag var liten. Bara 5 år gammal och sedan dess har det fortsatt. Jag vet inte vad han är för något eller vad han vill mig. Jag funderar ofta kring om han är någon typ av symbol för ondska eller om han bara är något harmlöst ting som hemsöker mig. Vad han än är så har han gjort mig sömlös så många nätter. Han har skapat en rädsla i tillvaron där det inte ska finnas någon. Och man vet aldrig när han ska visa sig. Han kommer när han vill. Första gången jag såg honom var för 16 år sedan. Det var genom ett fönster i mitt gamla barndomshus. Det var mitten på oktober. Och att det var höst kunde mörkret och det iskalla duggregnet avslöja. Det var en helt vanlig tisdagskväll. Jag stod i badrummet och borstade tänderna efter att ha blivit tillsagd av min mor för 7:e gången. Efter mitt tappra arbete så bäddade hon ner mig i sängen och la sig bredvid. Hon brukade alltid läsa samma saga för mig. Och inte för att sagan var bättre än någon annan, men jag tyckte om själva rutinen. Vad sagan hette kan jag inte minnas. Efter ungefär en kvart så var det dags att sova. Jag fick en puss på kinden och hon lämnade rummet och stängde dörren. Jag kunde inte somna. Jag låg och vred mig fram och tillbaka och vände hela tiden upp och ner på kudden för att få den svala sidan uppåt. Vad klockan nu var hade jag ingen aning om, men jag misstänkte att midnatt hade passerat. Jag noterade plötsligt att luften blivit konstigt blek. Som om någon lagt ett filter på min syn. Det var väldigt onaturligt och skrämmande. Någonting kändes fel, men det som plötsligt kändes mest skrämmande var fönstret. Det kändes dåligt att kolla dit, som om den obehagliga känslan i rummet på något sätt kom in den vägen. Trots min unga ålder så tyckte jag om att konfrontera min rädsla. Jag blev trots min oro nyfiken på om det fanns någonting där. Jag ville titta ut, men vågade inte riktigt. Dock så började nyfikenheten successivt att ta över min kropp. Och efter några minuter så tog jag modet till mig. Jag reste mig ur sängen och gick sakta fram till fönstret. Och med en iskall känsla i kroppen drog jag upp min rullgardin några decimeter och tittade ut. Duggregnet hade upphört och en obekväm tystnad hade uppstått. Gatlyktorna lyste försiktigt upp den långraka gatan utanför mitt fönster. Hela atmosfären var sjukligt blek, precis som ben. Ett lätt illamående började smyga sig på och det kändes som att huvudet skulle falla av min kropp. Jag kände att jag hade sett nog, men just när jag skulle återvända till min säng så dök någonting upp. Längst bort på gatan stod en figur som mystiskt tittade mot mitt fönster. Figuren var smal och nästan onaturligt lång, fast ändå av mänsklig samt manlig form. Han var klädd i vitt och på huvudet så bar han en hög, tvåuddad kockhatt. Faktum var att hela han såg ut som en kock. Han började långsamt lägga sitt huvud på sned samtidigt som han fortsatte kolla mot mig. Jag frös och kunde inte röra mig. Och jag upplevde ett starkt brus i mina öron och ett vidrigt tryck i hela min kropp. Det blev till slut för mycket. Jag tappade kontrollen och föll ihop på golvet. Och allting blev svart. Jag vaknade upp några timmar senare. Liggandes på det hårda golvet. Jag kände mig väldigt förvirrad över vad jag hade sett några timmar tidigare. Jag började självklart fundera över om jag kanske hade drömt allt. Men det kändes för verkligt. Jag kröp sakta längs trägolvet tillbaka till min säng och la mig ner igen. Jag försökte slappna av, men så fort jag slöt mina ögon såg jag bara den vitklädda långa kocken framför mig. Han var skrämmande men ändå förvirrande. Vad var det han ville mig? Jag öppnade mina ögon igen och den bleka luften hade återvänt. Pulsen gick kraftigt upp och jag kände gråten i halsen. Jag ville ropa på mamma, men jag fick knappt fram något ljud. Jag vände mig om mot fönstret igen och upptäckte till min förskräckelse att jag hade glömt dra ner rullgardinen igen. Paniken bröt ut i kroppen och det brusande oljudet plågade återigen mina öron. I samma ögonblick som min syn började försvinna såg jag ett ansikte titta in genom mitt fönster. Det var han. Han såg mig rakt i ögonen och log. Och jag kände hur jag tappade andan. Jag kunde knappt röra mig utan jag bara låg och såg tillbaka mot honom. Det började återigen svartna för mina öron. Och jag blev medvetslös. Jag vaknade sedan upp på morgonen som om ingenting hade hänt. Efter det såg jag honom inte på 14 månader.
Drygt ett år hade gått sedan den fruktansvärda oktobernatten. Det hade satt sina spår i mig. Trots att tiden gått så kunde jag fortfarande se honom framför mig så fort jag slöt mina ögon. Händelsen hade även orsakat en typ av skräck för vardagliga ting. En lutande lyktstolpe kunde plötsligt upplevas som skrämmande, just för att den påminde om kockens höga sneda hatt. Mitt liv hade allt förändrats en aning. December hade landat över staden och julstressen hade börjat plåga de vuxna. För barnen så var juletiden såklart magisk, även fast det kändes som en evighet kvar till julafton. Det kändes också som att min kost hade gått från ekologiska köttbullar till skumtomtar och pepparkaksdeg. I hemmet hade julgranen ställts fram och i varje fönster hängde en glittrande julstjärna. Pepparkakshuset som var byggt av mig och min bror såg mer ut som ett renoveringsprojekt. Stämningen kändes trygg och kärleksfull. Dagarna gick och julafton började nu närma sig. Men det gjorde även något annat. Den 24 december klockan 03:59 så vaknade jag med ett ryck av att jag föll ur min säng. Det hade aldrig inträffat förut. Förvirrad och nyvaken kröp jag snabbt tillbaka till min säng. På nattduksbordet stod ett tomt vattenglas och bara synen av att det var tomt gjorde mig oerhört törstig. Behovet av att släcka törsten blev för kraftigt, så jag klev ur min säng och gick långsamt ut genom den svagt upplysta hallen. Jag gick sakta ner för den mörka trappan som knarrade ljudligt för varje steg jag tog. Till slut kom jag fram till det tysta, nyrenoverade köket. Jag vred på vattenkranen och började genast dricka ur mina skålformade händer. Då skedde något ovanligt. Ett strömavbrott bestämde sig för att slå till. Hela huset blev så mörkt så att jag inte ens kunde se mina egna händer. Ensam i mörkret så var det ändå något som kändes bekant. Jag ville inte tro det själv, men den sjukligt bleka luften var tillbaka. Trots att det var becksvart så syntes det, som om även mörkret var blekt. Jag började försiktigt att röra mig bort mot den knakiga trappan med kallsvetten i pannan. Jag kände mig fram längs med väggarna genom köket och hallen och kom till slut fram till det första trappsteget. Jag greppade tag om räcket och drog mig själv långsamt upp för trappen. Jag ville bara komma fram till min säng. Efter 5 steg så stötte jag emot något mjukt och stort. Någonting låg i trappen, men jag kunde inte se vad. Jag blundade hårt och sträckte ner min ena hand för att känna efter samtidigt som jag höll andan. Jag fick tag i något som kändes strävt men ändå mjukt. Det kändes som tyg, som om det var en hög med bordsdukar som plötsligt låg i trappen. Mitt hjärta stannade. Jag kände plötsligt igen formen av det tyg som jag hade i min hand. Formen av något högt och 2 uddat. Jag höll på att kräkas. Jag sprang som en halvslaktad gris upp för de sista trappstegen, in på rummet och försvann under täcket. Det var i det ögonblicket jag förstod att det jag hade rört vid var en kockhatt. Dagen efter firade vi jul, helt som vanligt. Idag är jag vuxen och han finns fortfarande med mig. Ibland kan jag se honom titta fram bakom ett träd när jag sitter på bussen. Och ibland står han bakom dörren om natten. Han har aldrig skadat mig, men han har dragit ner mitt psyke i ett träsk. Ibland är jag rädd för att jag ska bli galen. För det som skrämmer mig idag är att när jag ser mig själv i spegeln så påminner mitt egna ansikte om hur kocken såg ut första gången jag såg honom.